upp med trossen. 1, 2, 1, 2, ja. Favoritbock, om man säger så. Nu har den blivit känd över hela världen. Ja, jag tycker den är så himla fin. Hej! Hej! Hej, Andreas. Du går in och kollar senare. Okej. Okay. Yes. Kan detta funka? Okej, dags att gå! Just see those sleigh bells ringing, ting, ting, tingling. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Giddy up, giddy up, giddy up, let's go. Let's look at the snow. We're riding in a wonderland of snow. Giddy up, giddy up, giddy up, it's grand. Just hold your hand. Mina damer och herrar, Gunhild Carling! Our cheeks are nice and rosy and comfy cozy are we. We snuggle up together like two birds of feather could be. Oh, we got the road before us, let's sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. There's a birthday party at a home of farmer's gray. It will be a perfect ending of a perfect day. We'll be singing those songs we love to sing without a single stop by the fireplace at a chestnut pub. It's a happy feeling no one in the world can buy. As we pass around the coffee and the pumpkin pie, it'll nearly be like a picture perfect by career and eyes. These wonderful things are the things we'll remember all through our lives. Just hear those sleigh bells ringing, ting, ting, tingling too. Hello! Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Snow is falling and friends are calling you. Come on, it's a lovely weather for a sleigh ride together with you. Well, it's a lovely weather for a sleigh ride together with you. Engelte. Well, it's a lovely weather for a sleigh ride together with you. City sidewalk, busy sidewalks, dressed in holiday style. In the air, there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile. And on every street corner, you'll hear silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be
strings of streetlights, even stoplights, blink a bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kitsch bunch, there's Santa's big scene. And above all this bustle, you'll hear silver bells, silver bells, silver bells. It's Christmas time in the city. Ring-a-ling, ring-a-ling. Hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Tack så hemskt mycket och hjärtligt, hjärtligt och varmt välkomna till Sinatra Christmas. Härligt att så många människor har kommit. Och jag kan lova att ni kommer att få en fantastisk kväll tillsammans med oss och med Sandviken Big Band under ledning av Åke Björänge. Kvällen till ära, förstärkta med ingen mindre än Mattias Bylund. Åh, vad härligt. Vilken härlig kväll vi har framför oss. Och vi har så mycket musik i bagaget så att det är väl inget att vänta på. Vi drar väl igång. Kan då jag tänkte få... jag börja med... Vad sa du? Vill du börja? Det var så här, va? Jag kände att nu är vi i Gävle, nu måste jag skärpa mig på något sätt. Va? För jag kände att jag har tagit med mig massvis med instrument, en hel lastbil. Och så tänkte jag så här, om jag börjar med lite trombon och sen tar jag ett nu så lite munspel och sen kan jag ligga på spikmatta. Och sen kan jag, alltså, jag behöver få hinna med det. Det här är ingen cirkus. Seriös föreställning. Hörrni ungdomar, jag kan bara upplysa er om en sak. Att det är den som är äldst som brukar få börja. Mm. Ja. Men ska inte jag börja då? För att idag när jag kom ut i den här frisyren och logen så sa du, åh, så såg min mormor ut. Ja, men hade en snygg mormor också, vet du. Ja, underbart hörni, underbart hörni. Nej, men förresten, så jag sjöng nog min första julsång innan någon av er var ens påtänkt, tror jag. Ja, det är väl det som är problemet. Ja, så minsann. Nej, jag ska inte vara sån. Jag tycker så mycket om dig, Christer. Och som du glittrar ikväll. Gör det. The Glittering Man. Nej, men jag tänkte jag fick en liten idé här. Vad säger ni om en liten... Låt höra. En liten minitävling kanske. Låt oss säga så här. Vem av oss, den av oss tre som kan få igång Åke först vinner. Åke. Måste ha snabbare. Gå nu ut. Prata lite pensionsförsäkringar med Christer. Okej då, junior. Lyssna på en gammal vikingplatta. Så fikar vi. Så fikar ni. Ja. Nu, damer och herrar, nu ska vi få se vad de här grabbarna kan. Kom igen! Christmas, I gave you my heart, but the very next day
you gave it away. This year, so save me from tears, I give it to someone special. Once bitten, twice shy, I kept my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a while, it doesn't surprise me. Last Christmas, I wrapped it up and sent it with a note saying, I owe you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, you know you fooled me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, just save me from tears, I give it to someone special. Jag åter Thomas. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Save me from tears, I'll give it to someone special. Mina damer och herrar, en orkester är ingenting utan en pianist, eller hur? Bakom pianot sitter han, legenden Thomas Jutterström. Ge honom en stor applåd. Tired eyes, I'm hiding from you and your soul of eyes. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, saved me from tears, I give it to someone. Give it to someone. I give it to someone special. Min relation till julafton har ju varit minst sagt egendomlig under åren, som ni kanske förstår. Jag talar givetvis om min kära far, Björn Ranelid. Där, tack. Nej, men däremot så känner ni till att min kära far satt på julafton i över 30 år. Vilket var väldigt häftigt. Det är lång tid. Det är också lite sjukt, kan jag tycka själv. Men väldigt roligt, och som ni kan förstå så i den här familjen så är det ju väldigt mycket, det är väldigt spänt när det gäller julafton, som ni kanske förstår. Men det här med att jobba på julafton, eller jultider, det är lite heligt i vår släkt. Jag har speciellt ett minne när jag råkade tända ett ljus i TV4 för några år sedan. Det var inte populärt. Och dagen efter fick jag ett samtal, och jag såg att det var dolt nummer, så jag tänkte så här, oj, det här är antingen Aftonbladet eller pappa. Så jag svarade i telefonen och så hör jag en röst skriker. Hallå, hallå. Du ska ge fan i ljuset. Det är min grej. Åh, gud. Det är inte lätt. Det finns en jullåt som jag tror att alla här älskar. Jag vet att alla älskar den. Man kan säga att det är den... Man kan säga att det är jullåtarnas jullåt, eller hur, Rasmus?
Och kanske den jullåten som Sinatra satte sin allra största prägel på. Jag talar såklart om Have Yourself a Merry Little Christmas med ingen mindre än Christer Sjögren. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. Next year all our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. Next year all our troubles will be miles away. Once again as in days, happy golden days of yours, faithful friends who are dear to us will be near to us once more. If the fates allow, until then we'll have to muddle through somehow. So have yourself a merry little Christmas now. Faithful friends who are dear to us will be near to us once more. Someday soon we all will be together if the fates allow. Until then we'll have to muddle through somehow. Min relation till julen, den har ju varit stark ända sedan uppväxten. Men först var det ju minnen då när man var fira med föräldrarna och pappa var tomte och jag var tomtenisse ibland. Och vi var tomta för grannarna och sådär. Det var ju väldigt toppen och roligt det också. Men sen när i musikens värld så är det ju att jag reser runt och träffar mycket trevliga människor i och gästar olika konserthus och olika lokaler. Och det blir en speciell värme och generositet och stämning på julen. Julen är tiden som jag gillar bäst.
sånger som gör mitt liv till en fest. All den musik, ja allt vackert vi får. Bästa herr Sjögren. Ja, herr Weise. Nu sjunger vi nåt. Ja, det skulle vara himmelskt. Eller hur? Men du är ju jullåtarnas konung. Kan inte du börja med något? Nej, men det går inte. Varför då? Nej, men det här är din tonart. Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight. Walking in the winter wonderland. Well, the weather outside is frightful. And the fire is so delightful. And since we no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. In the meadow we can build a snowman. Oh. And pretend that he's a Parson Brown. Say, are you married? We said no man. You can do the job when you're in town. We'll finally kiss goodnight. How I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, so tight, all the way home I'll be warm. Later on, we conspire as we dream by the fire. To face unafraid the plans that we made, walking in the winter on the land. All right! Let it snow. In the meadow we can build a snowman. Oh man. And pretend that he's a Parson Brown. You say, are you married? We say no man. So man, but you can do the job when you're in town. Oh, the fire is slowly dying. And my dear, we're still goodbye. Face that we made, the grounds that we made. Walking in the winter wonderland. Let it snow. Walking in the winter wonderland. Let it snow. Walk. Walking in the winter wonderland. Woo! Just det. Jag tänkte på en sak. Jaha. Jag tänkte för att jag skulle få presentera en viss person. Får jag pröva det? Jag prövar det. Jaha. Jag vill presentera en speciell person nämligen. Ja, varsågod. Ja, det gör jag. My first lady of Christmas. Oh. Vänta nu, vajse lille pojken här. Va? Funkar inte? Det är nämligen så här att det där är väl ändå min first lady of Christmas. Din? Ja. Nej, men Christer. Är inte hon lite för ung för dig? En aning. Eller... Ungdomen nu för tiden, hörni. En sak ska jag ha klart för dig, junior. Jaha. Här är det jag som bestämmer. Det är bra, Christer. I alla fall, nu ska jag presentera my first lady of Christmas. Nej, jag. Nej, vi har ju pratat om det här, Christer. Jag gör det. Mina damer och herrar. Här har ni henne. Vår first lady of Christmas. The one and only. Gulli Kalli! The chains that bind me. I need no shackles to remind me. I'm just a prisoner of love. For one command I stand and wait now. For one who's master of my fate now. I can't escape. Cause it's too late now. I'm just a prisoner of love. What's the use of caring if someone is sharing your arms with me?
dreams, awake or sleep. Up on my knees to you I'm creeping. My very life is in your keeping. I'm just a prisoner of love. Ni en gång till. Ja, jag hörde det på känn att ni ville ta, och nu ville ni dessutom dansa. Var det inte så? Jo, jag är lite tankeläsare för jag har jobbat på varieté, nämligen du där sitter och tänker, gud vad det svängde. Har jag inte rätt? Julen är så underbar högtid, för att dels för den varar så länge om man räknar in advent och så ända fram till 20 Knut och så. Men den är full av massa festligheter och sånt där. Men framförallt det finaste är ju att alla som någon magi har bestämt sig att det här är något positivt. Det här är mys och vänlighet. Och det är ju liksom bara en idé. Men så har det blivit. Och att du ska ge av hjärtat och det ska vara god mat och du ska ge presenter. Tänk, alla globalt har bara bestämt sig för att så här ska det vara. Och så lever man upp till det. Och det är det. Att tillsammans kan man liksom bestämma sig för att nu bara myser vi. Och så gör man det. Och då tänkte jag att innan ni börjar dansa, feel free, dansa hur ni vill. Men jag kommer ge en liten enkel kurs i hur man dansar till swing. Mm. Alltså, responsen är mördande. Ja, men hallå, du får spela lite. Så jag kommer stämma lite Gene Krupa. Vi börjar med något enkelt. Han var den bästa publiken vi har haft på 17 och ett halvt år. Set you Santa Claus! Ska ni inte börja? Gifts I'm preparing for some Christmas sharing, but I pause because hanging my stocking, I can hear a knocking. Said you, Santa Claus. Sure, it's dark out, not the sliding spark out.
pardon my clacking jaws. Who is there? Who is it? Stopping for a visit. Is that you, Santa Claus? Are you bringing a present for me? Something pleasantly pleasant for me. You know, that's what I've been waiting for. So would you mind slipping it under the door? The winds are howling, or maybe that big growl. My legs feel like straw, baby. Oh, who am I? What am I to do? Livemusik, när det är så här bra överhuvudtaget, är ju, det finns ingenting som går upp mot det. Så att därför tänkte jag be Åke och bandet här nu att om de kan spela upp till en sång som jag tycker skulle passa så extra bra just nu, just här, just för er. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Thank you.
Christmas. With every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Fly me, just to fly me, fly, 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 fly me, fly me, fly me to the moon. Let me play among those stars. Let me see what the spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, baby, I love you. Sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. Those girls, come on,
And that's why the lady is a tramp. She loves their free, cool wind in her hair. Louse without care. She's broke, but it's old. She knows California. It's cold and it's damned. That's why the lady is a tramp. She gets much too hungry, babe. Wait there for dinner at eight. She adores the theater. However, doesn't get there late. No, she doesn't like dice games with barons and earls. Never take a trip back to Harlem driving shining Lincolns and Fords. Will not dish the dip with the rest of us broads. That's why this chick is a tramp. She loves the free, fine, wild, knocked out cuckoo, growing wind in her hair. Baby lies without care. She's broke, but it's not. She knows California. It's cold and it's damp. That's why the lady. That is why the lady. That's why lady is a tramp. Tack så mycket. Det finns så många vackra julsånger, men den är så oslagbar. Alltså, och det är nog... den spelas ju vid, efter tolvslaget varje julafton med Jussi Björling. Och det är ju fortfarande så fint som klockorna stannar. Det är en magnifik version. Så, ja, nej, det är Ohelga natt som är bäst. Ohelga natt. O helga stund för världen, då guden människan till jorden steg ned, för att försona världens brott och synder, för oss han dödens smär. Och hoppets stråle går igenom världen och ljuset skimrar över land och hav. Folk fall nu ner. Din frihet, o helga natt, du frälsning åt oss gav, o helga natt. Broder, och se din ovän skall bli dig så kär. Från himlen brakte frälsaren oss friden, för oss han med steg i sin stilla grav. Folk
visa glatt din frihet. Oh, helga natt, du frälsning åt oss gav. Oh, helga natt, nu frälsning åt oss gav. Oh, helga natt, du frälsning. Nej, men julen är ju magisk på många sätt. Ända sedan man var liten så har det alltid varit speciellt. Hela familjen har samlats och såklart extremt mycket musik. Och det är väl där som jag har känt att storband och jazz och sådär hör väldigt hemma på julafton. Därför så betyder julafton väldigt mycket. Det betyder familj, det betyder kärlek. Och, men framförallt att det ska inte bara handla om presenter, julklappar och sånt där. Jag tycker att det är lite överdrivet. Jajamensan, damer och herrar, mår ni bra? Härligt, då är det dags tyvärr. Vi börjar närma sig slutet på den här kvällen. Men jag tycker vi ska avsluta med en riktigt saftig final, eller hur? Då gör vi så här. Well, look at Jack, there's something down the track. He's got the rhythm in his feet, but nothing in his act. The boogie woogie centerfold. The boogie woogie centerfold. Oh, the boogie woogie sign up will boogie all your blues away. Go ahead. He lives up in the mountain like a hermit on the cave. He never had a haircut, never had a shave. Boogie woogie Santa Claus, boogie woogie Santa Claus, boogie woogie Santa, boogie all your blues away. Oh, well, it's rock, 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 Mr. Santa. Jump, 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 Mr. Santa. For your socks. When it starts to boogie, the whole town rock, yeah. Hey, Åke! Put your best dress on. We're gonna jump and joy to the break of dawn. Boogie woogie Santa Claus. The boogie woogie Santa Claus. Oh, the boogie woogie Santa. We'll boogie all your blues away. And then, well then, rock, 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 Mr. Santa. Jump, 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 Mr. Santa. A little boy, Gunnel Kalling.
boogie woogie Santa Claus. Oh, the boogie woogie Santa will boogie all your blues away. Shout, you better not cry, you better not pout, and I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Shaking it twice, he's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. Yes. He knows if Krister is away. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. You better watch out. You better not cry. You better not pout. And I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Okej, nu kommer den Krister Sjögren här. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. You better watch out. You better not cry. You better not pout. And I'm telling you why. Santa Claus is coming. I mean the big fat man with the long white beard. He's coming to town. Jump on it. My kind of town, Chicago is. My kind of town, Chicago is. My kind of people too. People who, they smile at you and each time I roam, Chicago is. It's calling me home. Chicago is. It makes me jump up and down. That's my kind of town. My kind of razzmatazz, and it has all that jazz and each time I leave Chicago is, it's grabbing my sleeve. Chicago is the Wrigley Building. Chicago is the Union Stockyard. Chicago is my town that will never let you down. It's mine. Yeah, it's mine.
Thank you.